Nu är jag live i alla fall. Nu gick det. Det är fett när jag ska kunna zooma. Jag har kört så mycket utan zoom. Jag kommer upp nu. Jag ska sova också. Nej, men vi kan inte sova eftersom Noah inte är. Ja. Jag håller på being held hostage. Jaha. Varför M-korna? Ingen fråga. Varför har du ställt in premiär, Simon? Nej, det har, ninja. Det har jag inte gjort. Det är inte premiär. Det har du visst. Jag hittade en kossa. Nej, det, men det är inte alls. Okej, då ska vi kolla. Här, jag hittar tre kossor. Jag är fett bra på det här. Live spelar Minecraft. Det är inte alls premiär. Jo. Nej. Det stod ju det, men gick man in så. Ställ in påminnelse. Ja, men gå in bara igen. Jag har redan gjort det. Ja, då är det inte in. Jag ska fixa... Jo, det är inte live. Jag ser ju det. Det är visst live. För mig så bara väntar på Simon Gaming. Ja, men ladda om sidan. Jag gjorde det nyss. Varför kan jag se streamen då? Det vet jag. Det är ditt problem då. Det är en till kossa, men jag har några fler liv. Ja, jag har skitsamma. Bara vi har två stycken, räcker det? Nu har jag tappat bort ett lead. Vänta, jag kan fixa till Minecraft-titel istället. Eller miniatyr. Ta thumbnail. Oh, ja, ett lead är väl oviktigt. Jag tror vi klarar oss faktiskt. Det är jobbigt, men jag tror vi klarar oss. Nej, bra. Måste börja stänga in Bobs barn. Nej. Så vi slipper slösa leads på dem. De ska gå fritt. Ja, gå fritt. De går inte så mycket när de är fastbända. Vi måste stänga in dem så de kan gå fritt utan leads. De ska gå fritt utan att bli instängda. Med leads så de inte ändå alltså, det här tog 20 minuter. Ja. För jag visste vars det var en skola och det gick, tog 20 minuter att gå dit. Ja, men varför gick du dit när det var så lång tid? Och du kan inte bara leta i närheten. Ja, det är frågan. Har de tillräckligt bra AI för att kunna gå upp för det här? Nej, det tror jag inte. Chilla, det var en som inte är uppvuxen nu. Du kommer döda dem, för du kommer hänga dem. Jag har inte gått upp än. Ja, men när de gör det. Om någonting... Har du vet det? Jag har. Varför ska vi kolla där uppe? Jaha, ska vi inte ha det? Nej, jag tänkte det inte. Jo, det blir jättebra om vi har det där uppe. Då kan vi bara göra en crammer i golvet. Fast vi ska inte göra det. Jag tycker det ska inte. Vi visst. Hade du gjort det för 5-6 år sedan? Ja, det hade jag. Nej, jag hade inte. Tror jag inte alls på att jag hade gjort. Nu ska jag hejbilis och allt här. De är så dumma i huvudet. Nu är alla uppvuxna. Ska vi göra barn? Nej. Okej då. De ska komma naturally. Han är helt... Alltså han är helt korkad. Ta mig med vatten och så åka upp. Du kommer tappa den. Helt. Du har tappat den en gång. Jag kommer att sätta vatten här. Vi gör den här nere. Ja, bra. Men... Hur går det för dig, Simon? Det går bra, jag håller på att ändra streaming-grejer. Medan så streamar. Ja. Stabilt. Vadå då? Så
sånt brukar man göra innan, men det är bara jag. Ja. Det... Så. Åh! Oh, ett ägg från Bob just! Men vad är det här? Noah, kom upp. Det är länge sedan jag fick ett ägg från Bob som jag vet. Fuck off, YouTube. Så får jag dra till helvete med allihopa. Jag behöver en fence post. Nu har jag ändrat bakgrundsbild på livestreamen. Till Minecraft. Ja, gå och drick. Skulle vi sova här, eller? Är du här? Nej. Nej, jag ska upp nu. Ja. Härligt. Den var äcklig. Den var härlig. Nu tillägg förresten, det var från någon oviktiga. Kasta den på Bob, skjuta den. Fast den kommer baka rätt igenom. Oj, det slutar. Noob. Du hade ingenting där. Vem kallar du noob? Inget ägg från Antarktis. Kallar du mig noob, va? Ja. Okej, jag kommer ta en S. Om nu ja. Sover vi. Vilken säng vill du ha, Noah? Kumsängen. Inte menssängen är ju inte piss. Jo, menssängen vill jag ha. Jag sa pissängen. Jag kommer nog inte pissa i den. Okej, jag får göra så. Det är du som får göra det. Varför? Ja, men jag skulle... Nej, jag vet. Hur kommer vi vakna nu? Okej, han vaknar så. Fan, är det nu då? Nu har du vaknade på pissängen. Ska ni vara inne? Ingen joinade på min ad. Nej. Joinade du också? Vad ska jag äda då? Skickar du? Ja, jag skickar i Discord. Men det blir dåligt. Den där skriver jag. Det går så snabbt det här är den för mig. Speciellt nu, för jag kan skriva så bara /join och sen Z. Please whitelist mig, jag fick redan den. Whitelist på. Har du stängt av det? Whitelist du... off, okej. Okay. Oh. Jag ska slash R. Jag kan inte. Ska jag göra det? Ja. Där är hans IP då. Varför är det mycket deal i oss? Vem är det där? Där, jag har hans IP. Oj, fel. Skriv, it was my friend. Jag skrev, sorry my friend did it. Okej, kolla nu ska jag visa. Nu ska du få se det här. Hur jag gör. Okej. Simon, gå inte in på streamen och visa för stream. Okej. Du kan ju kolla på den. Vart är den dock? Jag måste bara hitta den. Ja, den heter så här. Jag tar ju bort den, tror jag. Nej. Jo, det var den som var där. Sådär. Save. Nu ett ägg. Två ägg. Open file. Kolla nu. Nej. Mhm. Bät eller ja. Just det, måste koppla in den. Där. Nu.
Jag ska ju typ också göra. Kan du starta upp flera fönster och göra samma sak? Bara? Ja, jag vet inte om det är det. Det borde ju bli. Men hallå, hur jag gör det där igen? Nytt. Textdokument. Alltså, då stöter jag samma sak till dig. Och så kan du skicka den här K-grejen. Bara. Vänta. Men jävlar då! Stå still. Vad gör du nu, Noah? Kukkamera. Det skrämmer mig. Hallå, Noah, det är 3 ägg nu. Nej, det var 2. Åh! Skicka det här till mig. Killa, det är ju Simon. Vadå? Jag ser det på cam. Ja, alltså det är jättemycket delay på min stream. Ja, men det är för att du har Streamlabs nu. Nej, det här är OBS vanliga. Okej. Det är jätteskönt. Och sen är det bara att Ctrl-S-a. Ja, och sen rename. Rename till Bat. B-A-T. B-A-T. Nej, jag skulle inte dit. Okej, okay, jag öppnar massa filer sådana nu då. När du står pinging with 65, du... Då såhär. Nu tas min CPU, nu drar jag. Va? Aha. Uh-huh. Hur mycket tar min CPU? Jag har inte kollat, men jag är uppe 20. Nej, det tar inte så mycket. Men jag är uppe väl många jämfört med dig. Jag tar upp över 20 har jag. Ni är 94% med CPU jag använder just nu. Åh, där laggar det. Nu laggar det. Nu laggar det. Nu laggar det. Okej, jag stänger ner några. Ja. Ja, det är väl en kul activity. Kanske lagga till lite grann där. Nej, jag har 5 tittare. Nice. Just det, jag hade massa ägg nu. Jag har ägg! Kasta dem då. Varför? Va? Du träffade fence-posten. Och då försvinner alla. Du visste jag inte ens. Du trash. Ja. Vart är den sista? Jag har 2 leads över. Ja, det är de jag hade kossorna. Så. Till kossorna. Och jag vet inte var Simons säng är i pissängen. Vad sa du? Va? Vi måste flytta Simons säng. Varför då? Ja, man kommer råka ta fel. Jaha. Ja. Du får den säng där. Vad bra att du så att du förstår. Ja, jag förstår. Alltså, vi vill inte ta fel. Nej! Vi vill inte ta fel till din kumsäng. Nej. Du får ha din egna kumsäng. Ja. Och sen, om du vill ha en egen pissäng och menssäng. Alltså. Hur går det? Det går bra. Bra. Våra säger. Det är bra. Spring in där. Jag råkar lägga vatten istället för pens. Så de gick in. Där. Jag tror jag ska börja. Jag har en grej jag kan börja med. Att försöka gå live varenda helg. Så det inte blir exakt. Jag vill helst inte gå live i veckan. För jag har typ inte tid med det faktiskt. Nej. Jag pluggar. Men vad är det jag tänkte göra? Ja. Jag är jättetrött. Okej. Hämta en energidryck.
Jag har ingen öl. Nej, jag har bara läsk. Kolla. Det är bra. Ja. Om man tar med ännu mer hur mycket byte och så. Blir det någon skillnad då? Nu? Men 6500, 65 000 är max. Är det? Ja. Nu gör vi bull. Och chilla. Det var ju tråkigt. Men... jag fick en ny kyckling. Jajamän, nice. Ja. Vad sa du? 6500? 65 050. Jag har 65 000... jag kan kolla. 65 500. Amen. Fett nice att få katakomberna sen. Ja. Har det? Uff, alltså då... sen, nu är den klar. Nu börjar det bara turbobrida. Ja. Tills man har, vad är det, 25? 24, idiot. Ja, just 25, så krämmar de. Nej. Vilket så? Fast nej. Skoj. Det är till ägg, det är två ägg. Inget är dock från Bob. Vet om något av dem har på Bob. Nästa hallå, ägg. Hallå, Simon. Ja? Varför är din description, hej, bajsa ner dig? För att, för folk ska göra det. Okej, okay, jag gör det för dig. Jag gör det för din skull. Okej, okay. Gör det då. Får jag se? Sätt på kameran. Sätt på den. Får man se, vänta. Tillägg. Tre ägg. Vill du kasta ett? Jag kastar två. På riktigt sket du ner dig, eller? Eller var det bara ett joke? Fell from my place! Oj! Tjej! Rip om du hade fått det där. Men jag hade inte dött ändå. Jag hade fullt HP. Det är det som är nice, om man överlever även om man failar. Om man har fullt HP. Testa. Nej. För du, jag kan testa åt dig. Ja, gör det. Om man går här och bara... boom. Du har en creeper bakom dig. Vill du veta hur mycket man har kvar? Två. Du såg min stream. Simon, kom nu. Vi ska sova nu. Ja. Jag måste gå och sova. Jaha. IRL? Nej, inte! Måste du sova IRL? Ja. Jaha. Vad tidigt idag. Alltså, det är väldigt mörkt här uppe tycker jag. Jag fick bara två tillbaka. Va? Tråkigt. Jag kommer inte upp. Ja men vänta, Simon. Trappan är paj. Ja men lugn. Ja. Alltså aj. Jag får göra lite. Tjena Noah Karlsson, välkommen på streamen. Hej då. Hej då. Godnatt. Det var det enda han kom in för att skriva. Hej då. Och hej då Simon. Och Edu skriver han också. Inom parentes. Yes. Gay. Ja. Det var gay. Hörde du nog? Ja, jag tror hon hörde faktiskt. Vänta. Hur är det man ska... så, så. Ja, skit nu. Han välkomnade mig till streamen. Ja. Japp, gjorde han. När jag just lämnade Discord. Japp, gjorde han. Nu Simon. Ja. Ja. Men Noah, kom in igen.
Vad vill du ha, kumsängen eller vad vill du ha? Jag kan ta den röda. Du får inte ha, nej, du måste ha den här. Det här är din säng. Jaha, okej. Okay. Noah, vad vill du ha? Vill du ha kumsängen? Han är inte här! Vill du ha... Men han är ju viss vid datorn, han ska ju stänga av. Hallå? Jag måste ändra YouTubes titel. Eller biografin då. Klia så mycket där alltså. Noah, du har en kyckling! Kolla han på streamen, eller? Nej, han har inte skrivit i Discord. Okej. Okay. Aha. Men sov va? Ja men, ja. Det står... Ja. Vaha? Det står att en av två sov. Men alltså! Men vad gör du? Jag sover. Nej! Det är du som går upp. Nej! Alltså! Nej, jag dör, jag tappar allting nu. Ja, du spanar. Okej. Ja, ger du dig, ger du dig. Jag är med, jag är med. Okej, vi kör, vi kör, vi kör, vi kör. Nej, jag gör saker! Okej. Alltså... Mitt spel laggar. Och så syr. Men alltså, vad i helvete! Jag gillar att jag gillar... Simon. Alltså. Riktigt. Du vill dö, eller? Nej, men jag... Kan han sluta skriva i fucking chatten, eller? Jobbigt. Jag tar mig till någonstans. Men nu. Nej! Åh, här är ett HP. Nej då.
Nej, hör du? Vad ska du göra? Jag vet inte om jag ska... Eller kanske om jag orkar spela där. Ska vi köra... Jag vet inte... Ska vi köra annat? Ja. Ja, vänta. Jag ska bara tillbaks till basen. Vad tänkte du att vi skulle köra då? Kanske stickfight, jag vet inte. Ja, vi kan köra den sen. Ja. Jag ska kolla först. Yes. Jag tror jag ska inte fylla på snacks, jag inte kolla först. Okej. Okay. Ja. Jag kommer snart. Jag ska bara så här.
Vi ses i nästa stream. Hejdå, tack för att ni har kollat. Alla ni är legender.